allihopa! Välkomna! Idag gör vi något lite annorlunda. Istället för att spela Minecraft ska jag visa svaret på en fråga som många ställer mig varje dag. Ja, nästan varje dag i alla fall. Vad har jag för moddar och texture packs till Bedrock SMP? Och det ska ni få veta idag! Jo! Först och främst kommer jag lämna en länk. När ni klickar på den så kommer det se ut så här. Och det ni kan göra då är att ladda ner den här zip-filen som jag har döpt till Bedrock SMP modpack. Klicka här uppe bara. Oj, nu stiger inte ni. Vänta, jag ska flytta på mig själv. Här, nu flyger jag iväg. Här uppe! Där ska ni klicka på ladda ner. Då kommer ni få en zip-fil och den kan ni trycka in i CurseForge. Genom importknappen här uppe bara. Så import och sen väljer ni Bedrock SMP så kommer den läggas in som en egen knapp här då. För mig heter den 121 Flashback och Shader för jag har lagt in Flashback också. Flashback följer inte med för att den ligger inte på CurseForge. Och jag får inte lägga med den i zip-filen så ni får den utan. Men ni kan tanka ner Flashback själva. Jag kan lämna länken till Flashback om ni vill ha den. Så, nu kan jag andas igen. Nu går vi igenom varenda jävla mod här. Vi börjar med Entity Model Features. Det här är en mod om man vill använda typ resource packs för att ändra om modellerna i spelet. Jag tror inte det vet om det följer med någonting. Men man kan använda till exempel Fresh Animations som man annars inte kan använda om man inte har typ Optify. Men i det här så ligger inte Optify med. Då behöver man den här modden istället. Så då kan det se ut så här lite cartoon ut. Fresh Animations har jag inte lagt med i modpacket, men det är ett resource pack. Mycket bra, mycket coolt. Entity Texture Features är nästa mod och det är väl typ samma sak. Går att använda ihop med olika resource packs som behöver just den modden. Inte så jätteintressant egentligen. Apple Skin, en av mina favoriter. Det gör ju att man kan visa såna här grejer vid hungerbaren och lite sådana animationer. Man kan visa hur mycket mat, hur mycket saturation-värden mat har. Som ni ser på det här. Apple står det här. Det är värt 2,5. Oh, liten plupp. Lite sådana grejer finns det i Apple Skin. Det är en väldigt bra mod att bara ha med sig. Audio Player är att man kan spela upp ljudfiler. Det är någonting vi har på servern. Jag har inte använt det själv, men Jinx har ju busat lite och lagt in så här TNT-ljud just där. Hemma hos Kevin. Så man kan göra egna music discs med egna ljudfiler som man typ laddar upp på nätet. Jag vet inte exakt hur det funkar, jag ska klara ut det där. Man kan även göra på ett goat horn. Så man kan få, jag ska göra en sån själv. Jag ska bara hitta ett sånt torn först. Och hitta ett goat horn, för då kan jag göra en prutt-tuta. Det vore jätteroligt. Better advancements är ju att det blir lite lättare att röra sig runt bland advancements om man vill göra det. Man kan zooma in och ut. Det blir som ett annat GUI. Graphic user interface. Blur plus är ju ganska enkelt. Det är ju det här när man pausar spelet. Att det liksom blir blurrigt i bakgrunden. Chat heads är precis som på bilden här. Att när man skriver någonting i chatten. Så ser man ett litet huvud här nere. Det är ens spelarhuvud. Väldigt snyggt tycker jag. Vi har även Content Creator Server Status. Så man trycker på, tror det är F7? Tror jag F6? Just det, du är inte så på en server så det kanske inte funkar då. Men när man får upp i alla fall den här menyn där man kan sätta status på sig själv. Om man kanske inte vill bli störd, då kan man ta Do Not Disturb. Då ser andra dig, för de håller in på tab. Då ser de att det är rött där. Och kanske man inte ska gå fram till den spelaren och börja snacka en massa och hålla på och störa. Man kan även markera att man streamar. Så är man nära den spelaren och börjar prata med voice chat. Så kanske man inte ska säga massa snuskiga saker. Controlling är ju en annan favorit. Det innebär att man kan bland keybinds söka här uppe på kategorier, key och name. Så vill jag ha reda på kategorier från en speciell mod, till exempel Iris, så kan jag få alla knapparna från just Iris. Jag kan även söka på en viss en key, en tangentbord. Så K till exempel, var jag där? Jo, då har jag toggled shaders och vi har alla keypad-grejerna och så vidare. Så det är väldigt lätt att hitta just keybinds med controlling. Vi har eating animations. Ni ser på bilden här. Äter man någonting så blir det som en liten ät-animation. Att maten går sönder. Jag tror det här är på varenda jävla maträtt man har här. På olika sätt så blir det animerat. Kan man äta pufferfish? Ja, det kunde man. Stackars! Kolla ögonen! Oj, nu mår jag illa här. Då kanske man måste dricka lite mjölk. Ja, det blir bättre, säger jag. Extreme sound muffler är en mod som jag har haft jättemycket nytta av. Och det är ju då här uppe. Så sitter det en liten knapp bredvid huvudet i inventoriet. På den kan man helt enkelt muta olika ljud. Så vill jag inte höra Enderman, till exempel. Vad
Heter det Ender? Jo, man får trycka på all här, just det. Ender Dragon kan man filtrera bort. Enderman, Scream till exempel, det är jättehögt. Så det bara drar ner volymen på den. Vi har Iris Shaders. Och det är ju den modden som möjliggör att, att man kan använda shaders överhuvudtaget i det här. Och shadern jag använder heter Complementary Unbound. Jag tror att den kommer följa med i modpacket. Jade är en väldigt bra mod. När man tittar på saker så står det vad det är för någonting. Nu vet man ju det, men kör man många moddar så kanske man inte vet vad det är för någonting man tittar på. Jag tycker det är skönt att ha den här. Jag var vant med att ha den där uppe. Går ju att stänga av, men jag tycker ändå att... Ja, men fan, det är lite skönt ändå att ha det där uppe. Vad tittar jag på för någonting? Kanske när det gäller såna här grejer så vet ju inte jag. Alltså, här, weathered och waxed. Då vet jag det. Hade jag inte vetat... Alltså, jag visste inte ifall det var vaxad eller inte. Journey map säger sig självt. Vi har minimap där uppe till vänster. Man kan sätta den här vart man vill på skärmen. Men även då trycka på M för att få en stor jäkla kartjäkel. Och här kan man då sätta ut waypoints. Man antingen högerklickar, sätter ut create waypoint. Man kan sätta ut en temporär waypoint. Man kan skicka ut i chatten. Då kan folk klicka på den här och sen få upp då på sin karta. Så typ, här är jag! Eller här har du ett torn. Här, klicka på den. Just enough items, ganska onödig i och med att den inte fungerar på servrar. Men jag tycker det är ändå skönt att ha block här så man kan ha en liten överblick på vad det finns. Men till exempel byggblock eller olika färger och typer. För att recepten kan man ju få tag på genom att man klickar på den här, ska vi se, den här knappen här också, bokknappen. Men vad fan, alltså det är skönt att ha det här. Bara, hur gör man en jukebox? Ja, men så här gör man nu. Man kan liksom bara klicka istället för att man har föremålen på sig. Så kan man se direkt här, vad behöver jag för att kunna göra en jukebox? Just enough professions innebär att vi kan se vilken typ av... vad ska man säga? Den hör ihop med villagers. Så vi kan se all information som har med de här worktables att göra. Så om vi till exempel trycker på U på emeralden så kommer den här menyn upp. Då kan vi se att vi kan byta emeralden med de här gubbarna. Och om man då... Ska vi se, hur fan får man fram bytena? Det kanske jag inte kan se här. Nej, man kan inte se själva bytena kanske. Jag vet inte. Men man kan i alla fall se om man vill ha en shepherd. Då vet jag att då är det en loom som jag behöver. Mouse tweaks är en sån här mod som bara ligger med i typ alla modpacks. Och den gör att... Man kan dels högerklicka och hålla in musen så här. Jag vet inte ifall det ingår i vanilla. Jag tror att man bara kan hålla in vänsterklicken och dra ut så här. Men med högerklick placerar man en i taget. Annars så splittar man upp det så här. Har man flera olika föremål som ligger så här också kan man ta tag i en. Och sen kan man liksom bara dra... Oj, men jag ska dra med musen över så. Ska man plocka upp bara den. Så att jag håller in musen hela tiden nu när jag gör så här. Jag håller in den här och så drar jag bara över de här skiten. Så kan man... Den plockar inte, liksom inte upp där andra de håller in. Sådana små... Enkla saker tycker jag är fint att ha. Not enough animations gör att det är lite nya animationer för mig. Eller så är det, jo, man kan se typ när man håller i kartan. Man ror verkligen med armarna när man åker båt. Det ser ut som att man håller i selen på hästen. Eller så här, små grejer bara. Som det här, jag älskar att man kan se att man håller i kartan. Jag kan ju se andras kartor, de håller i också. Och det här liksom, varför har inte vanliga Minecraft det här? Att man ror med armarna. Passive Shield, fantastisk mod. Tänk nu när man har en sköld i handen. Sätter den i andra handen så. Men den syns inte här. Varför syns den inte för? Fast jag håller ju den i handen. Nej, men det är för att jag har den här modden. Så håller jag in högerklick och då åker den upp. Men annars så syns den inte. Och det är så jäkla skönt. För den är alltid i vägen. Den sitter alltid där och är dum i huvudet. Men nu syns den inte alls. Polytone är en mod som ändrar om med ljudet. Jag vet inte ifall de har gjort det här eller ifall man kan göra det. Jag minns inte varför jag la in den. Men det finns en möjlighet på att ändra på en massa saker i spelet som är kosmetiskt. Shulkerbox tooltips gör att vi kan se i en shulkerbox direkt i inventoriet vad det är för någonting. Så vi håller en shift på den här. Då kan vi se att ja, men jag har lagt in de här grejerna i min shulkerbox. Tada! Shulker Plus är lite rolig. För låt oss säga nu att vi har en shulkerbox. Och den här vill jag lägga mattor i. Vi lägger in tre typer av mattor. Då kan jag ta den här shulkerboxen. Lägga in i en anvil. Lägga shulkerboxen där och en men typ matta här. Oj, jag måste ha XP. Sådär, nu har jag XP. Och då lägger vi då shulkerboxen där och sen en matta där. Då läggs den liksom på här. Så vi kan se att men den här shulkerboxen innehåller mattor bara. Jättesnyggt! Simple voice chat är ju precis som det låter som. En voice chat mod. Så längst ner till vänster så ser du att det är en liten mikrofon. Trycker jag på min mute-knapp så kan jag sätta på mikrofonen och jag kan stänga av. Och det här gör att om den här modden finns på servern så kan alla spelare på servern snacka med varandra in-game. Och man kan få det här att bli till exempel då 3D-audio så du kan höra folk på höger och vänster, bakom. Ja, det är coolt. Det är en bra mod.
Vi har skin layers, 3D skin layers. Fast det heter skin layers 3D. Jag vet inte, de kan inte bestämma sig hur de ska döpa den här. Men det innebär ju att mitt skin blir lite mer 3D än vad det annars hade varit. Visst är det snygg? Va? Ser ut som en jävla luffare. Sodium är ju en mod som gör att spelet går fortare. Eller inte fortare, det går snabbare att rendera grafik och så vidare. Sparar massa kraft. Här jämför de med att om man har original på 74 fps så kan man få till exempel 239 fps. Significantly faster! Sodium krävs ju också för att man ska kunna använda shaders. Sen har vi Sound Physics Remastered. Underbar mod. Titta här nu, om vi går ner i en grotta. Och så börjar vi sätta ut en massa grejer här. Så det liksom ekar. Sound Physics, hörni. Den vet att man är i en grotta. Till exempel. Så det ekar. Hör på det här. Åh, härligt ljud. Den här funkar även ihop med alltså voice chat. Så att när personer pratar med dig så hör du här ekot ifall ni är i ett rum. Very cool. Sista modden heter Zoom. Z-U-M-E. Och det gör att vi kan zooma. Väldigt bra zoom-mod. Men det den här gör speciellt är att när vi tittar på oss i det här personperspektivet, som väldigt många YouTubes gör när de pratar med tittarna, så när man zoomar in så åker liksom kameran in istället. Whoop, whoop, whoop. Istället för att den zoomar. Det här tycker jag är en ganska cool effekt. Och det här kan jag liksom scrolla också, så jag kan komma ganska långt ifrån ifall jag vill. Vilket är ganska bra om man tittar ur det här perspektivet. Nu kan inte jag zooma in, utan när jag trycker på knappen så zoomar jag ut. Nu kan jag zooma ut ganska mycket. Så här brukar jag aldrig spela. Men om man skulle vilja göra det så går det. Jag vet inte om det blir en sån där cinematic smooth cam. Men det är skitsamma. Men i alla fall, det här gör väldigt mycket. Jag kan bara... Och sen träffar jag creeper! Oh my god! Jättebra för dramatikens skull. Det var alla moddar vi har. Så det är inte jättemånga moddar. Och det är bara några få som används på en server. Till exempel voice mod eller den här Shulker Plus behöver ju vara på servern också. Men nu går vi vidare på resource packs. Och det är det här ni undrar om väldigt mycket tror jag mest. Men jag vill ändå visa vilka moddar som fanns med. Resource packs som jag har är Better Lanterns. De här lamporna blir ju så mycket snyggare. De är mer 3D. Jag vet inte varför man håller dem så här. Det ser ju jättedumt ut. Men det är som att jag har lysande händer. Jättecool och jättetuff. Jättestark. Vi har Better Spyglass som gör att spyglasset blir 3D istället för att det är bara en platt jäkla bild. Det här är min favorit. Det är Colorful Containers som gör att varje GUI som man öppnar har ett olika utseende. Så till exempel när man craftar så ser det ut så här. Lite såg och så vidare. Jag tycker det är jättesnyggt faktiskt. Det där drar nog inte på själva huvudguit. Om jag går in i survival här så... Jo, det gjorde vi inte. Här, ser vi det. Ser vi att det är crafting-rutan här väldigt tydligt. Boken är fin och... Ja, alltså det är ett jättesnyggt GUI helt enkelt. Dramatic Skies har lagt in. Jag har inte använt den här för att jag spelar ju med shaders. Och då blir det ju en annan typ av himmel. Det här himlen följer ju med liksom i shadern. Men vi kan prova om jag skulle stänga av shadern. Disabled. Då ser det ut så här. Ni vet de här tråkiga molnen. Skulle jag trycka på den där då? Hur ser det ut då? Resource packs. Dramatic skies. Ja, det händer ingenting. Jag vet inte hur den funkar. Jag la in den för att den såg cool ut, okej? Okay? Enchant icons är ett resource pack som gör att vi kan se vilken typ av enchant det är. Man ser ifall den funkar på svärd, rustning, hjälm och så vidare. Fancy crops har jag också. Skulle jag odla upp saker här. Bone meal, så ser ni att de här blir olika långa till exempel. Det har ingenting med hur färdig den är att göra. Utan de blir olika helt enkelt. Och det här tycker jag tillför en lite finare, inte lika stel känsla som i vanliga vanilla. Jag tycker det här är mycket finare. Och det här funkar på allt då. Till exempel här. Ser ni vilket jävla blast det är på morötterna. Det ser ju jättefint ut där. Fire Rekindled är en liten förbättring till några små animationer, till exempel elden. Den ändrar på eld, campfire, torch, lantern, slimeblock, textur, ja du smoker. Lite allt möjligt helt enkelt. Maze 3D är ju någonting som skulle funnits in redan från början tycker jag. Så när man väl får en maze så är den inte platt i handen utan den ser ut så här. God damn! Och den glänser också. Ni ser ju hur cool är inte jag. Så ska spö på det alla med maze! Maze to the face! To the face to the maze! Crafties capitalized font. Min nya favoritfont i spelet. Ni ser ju, det är därför det texten ser ut som det gör. Jag tycker den här är mycket snyggare än vanillan.
Torturable Health Bars. Om man vill kan man aktivera den här och då får mobsen lite olika texturer när man slår dem. De börjar blöda så man kan se att de är skadade. Funkar även på armor så man får se ifall armorn är skadad. Vi har även Yourscraft HD Vanilla Faithful. Ingenting som jag använder, men vi kan se hur det ser ut med det resource packet här. Det tar lite tid att ladda upp just för att det är så stort. Åh gud vad det ser ut. Nej, det här var inget vidare. Men i alla fall högupplösta vanilla texturer. Inte på mobs dock, men alltså kolla in de här träden. Nej, det är inte snyggt. Det här är inte bra. Så här ska inte... Nej, spelet ska inte se ut... Åh gud vad fult det är. Nej, varför har jag lagt in den här? Det var ju suger. Sådär, mycket bättre. Nu är det vanilla. Jag gillar det här ihop med shadern. Det var dem. Och som sagt, shadern har vi kollat på. Nu har vi ju kikat igenom allting. Så allt ni behöver göra ifall ni vill spela med samma grafik som jag gör med, det är att tanka ner den här filen och lägga in i CurseForge som jag visade i början. Och vill man ha flashback mod som gör att man kan spela in sitt spel i spelet, till exempel om man går in på multiplayer och sen går in på Bedrock. Nu är vi här inne, nu kan vi trycka på Fan, jag trycker på för knapp. I kanske är. I, U. U är det för öppna status. Jag kan sätta mig på att jag är öppen för samarbete och att jag spelar in. Då ser man det. Om man håller in tab så är det, ser man vad jag vill för någonting. Men flashback i alla fall innebär att vi kan ta start recording här. Så kan vi spela in lite när vi hoppar omkring här. Lalalala, sätta ut en torch och ta bort den. Och sen kan jag äta lite mat. Nej, jag är inte hungrig än. Jag får springa runt lite. Vi kan flyga. Flyger runt lite här. Flyger runt lite. Wow. Så. Och sen tar vi finish recording. Döper om den här till teströv. Save replay tycker vi. När vi då är tillbaka i huvudmenyn så kan vi trycka på den här knappen till höger. Det är flashbackmenyn. Så har jag då teströv här. Och då är vi inne i spelet. Och då kan vi se här. Kan jag flyga runt med en free cam. Jag kan spela upp exakt vad jag har gjort. Så jag hoppar omkring här. Så jag hoppar omkring. Här längst ner till höger i tidslinjen ska vi trycka på add element. Den här lilla knappen som ni inte kan läsa. Man trycker på camera. Vi tar en keyframe där. Vi hoppar fram lite i tiden. Flyttar kameran. Kör en ny keyframe. Då kan vi se att kameran rör sig så här. Wow. Och när vi spelar upp då så ser vi att då springer jag upp, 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 upp. Det är så här jag gjort mina timelapse. Och mer ingående hur den här modden funkar, det kan man ju se på nätet säkert. Det finns säkert massa YouTube-tutorials om det här. Jag har kikat runt lite också. Den laddar upp liksom en chunks i render distance. Så man kan flyga ganska långt bort ändå och titta liksom hur det ser ut. Så om det är någon spelare som håller på här borta så spelas nog det också in eventuellt. Om man kan se spelaren i världen annars normalt, jag vet inte. Men den här modden har hjälpt mig väldigt mycket i liksom ett kreativt arbete i Minecraft. Man kan spela in när man hugger eller så här dödtid. Så man kan göra det intressant i alla fall. Sån här tid som man inte lägger på att spela in annars. Man kanske sitter en halvtimme och hugger typ järn och sånt. Då kan ni spela in det. Och sen kan ni få ut det i en timelapse. Det var den videon jag hade idag tyvärr. Det blev ingen gameplay-video idag. Men jag får stå ut på det här ändå. Ni kanske tycker att det är intressant. För att jag vet att det är väldigt, väldigt många som frågar om det här varje vecka. Vad har jag för moddar? Vad är det för texture packs? Hur får du att se så snyggt ut? Nu har jag gått igenom varenda jävla mod i modpacket. Och lämnat länken till er. Så nu kan ni sluta fråga. Har ni frågor om det här? Titta på videon en gång till. Jag är ingen support. Fråga inte mig om de här moddarna. Fråga inte mig hur man gör saker. Googla. Do it. Men det ni ska göra också, det är att tumma upp videon ifall ni gillar. Så här gör man. Tumma upp. Kolla, nu är jag inne på min förra video. Så här gör man när man tummar upp. Här nere tummar man upp. Plopp, så 92 tummar upp. Jag tummar upp min egen video. Hej då, ha det bra.